Min sann. Det ljusnar vid horisonten. Och märkligt nog tycks det vara på det viset att det är som ett slags scenljus som kommer från alla håll. Och det tycks peka i en given riktning. Det tycks gå samman till ett. Det är måndag, mina vänner. Det är den 8 februari 2021. Och då är det dags för måndagsmyset. Ja, det är förundliga tider. Många blir förvirrade, oroliga och ledsna. Och det enda sättet att råda bot på det i det här, det är att människor får en större förståelse. Först och främst för sig själva och därigenom för sin omgivning och omvärld. Det är många känslogrundande värderingar som kommer att hamna längs vägen till helvetet, helt enkelt. Och ja, det gäller ju att så att säga kunna revidera de här för att kunna komma därifrån. Det är ju det som står på nu. Först som sist i det här, tack för allt ni gör. Ni är otroligt bra som alltid. Och fantastiskt att se hur ni utvecklas. Fantastiskt att ni stöder kanalen och att ni får era vänner och titta på kanalen. Och fantastiskt att ni ger oss gåvor och bidrag på Swish och Patreon. Och det är naturligtvis det allra bästa att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är en helt otrolig utveckling på det här. Och som ni själva märker nu så håller vi en viss särart i de här sammanhangen. Och det kan man ju i och för sig tycka är bra då, men man kan ju samtidigt tycka det är lite tråkigt att vi ska behöva göra det med avseende på vad det innebär också. Men som sagt, i det här landet så är det ju inte så svårt att hitta sådana här saker som ja, Investor och de industriföretag som har bedrivit den här globalismen i sin grundläggande form och har växt sig så stora att de har blivit en angelägenhet för hela världen. Och det blir ju liksom inte mindre tydligt av den typ av verksamhet som de här bolagen bedriver. Det kan ju var och en se idag när man börjar tänka efter då det här med energimarknader och annat, hur det här egentligen kommer med prisbildningsmekanismer och så. Det är ju som sagt ett mycket originellt förhållande och som vi har skrivit då att det är lätt att underskatta ABBs betydelse i de sammanhangen när det gäller kraftförsörjningen för länder. Och man kan väl säga att något mer fundamentalt än det är nog svårt att uppbringa. Och som vanligt så gäller de här simpla ekvationerna i grund och botten, det moderna krigets beståndsdelar, de här 80% plus de här 15% ekonomi då, och i de här ekonomiprocenten då så ingår ju då, ja, så att säga, till exempel då kontrollen över strategiska naturresursflöden. Ingen som tänker efter tror väl på allvar då att då är liksom själva administrationen av kraftförsörjningen rent tekniskt är någonting som man kan bara skita i, det löser sig själv liksom. Det är inte så, naturligtvis. Och ja, det blir ju inte sådär jättemycket kvar sen för de andra att hålla på och dutta med, va? Det är ju som det är. Men det här syr vi ihop idag, för nu är det ju också så att de här parallella perspektiven då, de blir så att det blir ändå mer översiktligt, även om det blir fler. Och så att säga tidsintervallen eller sekvenserna då, den sekventiella utvecklingen, den är ju
mera lättöverskådlig också. Då kan man säga det här, när överblickbarheten ökar, då framträder mönstret mer tydligt. Och där är ju en bedömning som man får göra i det här då. Men så länge så att säga det här, alltså utvecklingen över det här olika antalet perspektiv och översekvenserna är ganska symmetrisk, så även om det är asymmetriska händelser i sig, men det blir ingen mönsterförskjutning, då kan man säga så här att ja, då gäller det att hålla så att säga fokus först och främst på den, alltså själva mönsterbildningen, och inte kanske så att säga slänga sig i famn på första bästa, ja vad ska man säga, fokusförskjutning. Och det, för det är lätt så att säga att tappa blicken för skogen, för bara träd alltså, på så vis. Och det är en sån grej som faktiskt, så är svenskar nog spantade på det viset, att vi har nog en sån rätt så god förmåga. Och därför har man ju så att säga med viss nödvändighet fått se till att den förmågan trycks ner så mycket det går. Och det kan ju till och med vara så att vi, ja, så att säga, som en konsekvens av då att det har ju varit ett så att säga något mer kargt klimat där då, så att säga, för att överleva i det här, eller på de här breddgraderna då, eller vad jag kallar det för. Det har ju inte varit riktigt lika enkelt som så att säga längre söderut i så mått då. Och det har väl uppfunnits en del då här också som till en konsekvens av det, även innan vi så att säga börjar med industrispionage på global skala, eller Investor gjorde det. Så absolut, det har funnits en del färdigheter, och det ska vi naturligtvis tänka på. Det är inte så pjåkigt i botten, även om det har blivit helt förvrängt allting i de här sammanhangen. Och ja, de här spelen som vi ser nu då, det är ju som vi har sagt hela tiden, det går ut på opinionsbildningen. Det är, har man den opinionen med sig så kan man göra vad man vill, har man den inte så ja, då stannar det vid det också. Vi har ju sett då de här historierna med regimkritiken Alexej Navalny, och Ryssland beslutar att utvisa en svensk diplomat med motiveringen att den har deltagit i en demonstration för regimkritiken Alexej Navalny. Och ja, det är ju lite olika uppgifter här. Man ska ju också ha klart för sig att i det här läget så är det ju nog ingen som ska tro så där, lika lite som man ska tro på här underlivsporslin eller The Delawarean Candidate, där man ska kanske inte tro så mycket på de här presidentiella utsvävningarna han håller på med. Man får ta det lite lugnt med det faktiskt. Avvakta kallt, som man brukar säga då. Och ja, vi ser ju ändå att det händer ju saker i en hastighet som är rätt så mycket större än bara var i fredags till och med. Ja, det går ju undan här nu. Och Sverige har alltså en historisk roll i de här sammanhangen som är betydligt mer omfattande än vad de flesta människor i det här landet begriper. Och det här är ju ett stort spel. Det gäller så att säga hela globen. Det gäller till exempel i Turkiet. Helt säkert. Det är alldeles säkert att det finns människor inom de turkiska underrättelsetjänsterna som är rätt så borde klara med vilka krafter som låg bakom kuppen mot Recep Tayyip Erdogan 2016. Det är liksom inte mycket att be för. Det är fullständigt klart för dem. Och man börjar ju från då Ankaras sida säga att ja, att den amerikanska statsförvaltningen till delar finns inblandad i den verksamheten som den här kuppen innebar. Och det är naturligtvis, äger sin fulla riktighet, så är det ju naturligtvis, det är ju vad CIA pysslar med. Så det är ju inte så jättekonstigt. Och samma CIA då i Langley har den här prästen då för Tulagullen i, ja ska man säga, säkert förvar på det viset för att kunna använda honom vid tillfälle till någonting. Och det någonting ska aldrig inträffa, det förstår alla. Och möjligen har han väl en del att säga sådär, så det, och möjligen så kan det redan vara omhändertaget, det vet ju inte vi så mycket om. Men vi kan i alla fall konstatera det, att det här gick om intet.
helt och fullt. Och ja, Washington not planning to create working group on S-400 with Turkey. US envoy says. Mm. Det blir liksom ingen sån här arbetsgrupp med S-400 med Turkiet, alltså från amerikansk sida. Och ja, det är ju inte då Donald Trump som säger det nu. Alltså, det är ju faktiskt underlivsporslinet som får ta emot vad som tas emot av underlivsporslin. Helt enkelt. Och det kan man ju tycka är lite, ja. Och Delaware är ju som sagt vad det är då då. Det är rätt så speciellt. Och en annan detalj som är bra nu, det är ju att vi har ju kommit dit här att nu behöver vi ju inte, så att säga, det här mönstret vi delar på tidslinjerna så där för att sy ihop en helhetsbild då, det vill säga de här artiklarna sitter ihop med varann efter varandra hela tiden på ett eller annat vis. Det gäller att hitta det där viset där man kan, så att säga, se mönstret sen. Och det har ni faktiskt blivit otroligt bra på. Faktiskt. Det går fort. Det är lite av, så att säga, det första stapplande steget. Och sen kom det något steg till. Och sen började det här då, då. Och nu har det tagit en väldig fart. Nu är det liksom ingen som missar. Alla fattar liksom att googlar man ett lands namn och följt av Ericsson till exempel, så ja, du är ju stora delar av många frågor avgjorda redan från början. På så vis. Och det kommer många, många, många sådana här nu. Och vi kan samtidigt se då att de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna här, alltså traditionella MSM då, det är ju så att säga en hjärntvättsinstitution, så har då vissa svårigheter att, så att säga, få sina budskap med någon större opinionsbildande effekt. Och när man har kommit ner på den nivån, så att man i Aftonbladet säger då att enligt en sovjetisk spion då, så har KGB jobbat med Donald Trump i 40 år. Och det kan man ju kanske tycka är lite märkligt då. Och det som är lite roligt då i det här nu, för att om man säger hur, så här, mottas de här delningarna så där, och det kan man ju säga så här då, det blir en väldigt stor skillnad helt plötsligt gentemot tidigare, därför helt plötsligt då, så då kommer de här grejerna så här att, ja men vad fan menar de på allvar då, att amerikanska underrättelsetjänsterna missar det här så länge, alltså det är otroligt konstigt, så skulle man, det verkar ju föga trovärdigt helt enkelt, och nu slår ni liksom extremt mycket snabbare och med en mycket högre precision, och det är ju så trevligt att se. Och dessutom har ju den effekten att när ni är aktiva i trådarna nu, så märker ni ju att många i trådarna faktiskt, även ni själva förmodligen, delar ju faktiskt in saker som ni hade snappat upp på kanten om någonting. Och det är ju också en sån grej som att ju mer ni snappar upp på sidan här, ju mer ni tillför i de här trådarna, desto högre blir ju informationsflödet i tråden. Och där har ju det där har alltså en rätt så stor roll att fylla i det att då vidgar ni gruppens perspektiv, eller vad man ska säga då, i det här hela tiden. Och det är ju fantastiskt roligt att se. Och sen är det ju som sagt, det är ju lätt att hålla det här i termer av att man då är lite kall och artig och sådär. Man kan vara lite halvsalt emellan också där. Och ja, det är mycket tragiskt att konstatera att svenska medier är sådär, ja, det är inte bättre helt enkelt. Det är riktigt jävla dåligt. Och ja, man kan ju tycka då liksom att det är ju helt otroligt att de har gått klart med det här under så lång tid. Men det säger väl kanske lite också om hur förevarande eller föregående generationer har, så att säga, sett på sig själva det här. Då kan man väl säga så här att det behövs inte mer egennytta i det här landet i alla fall. Det är alldeles säkert alltså. Och ja, det är ju många som har synpunkter på Donald Trump fortfarande. Och det är ju klart att
man måste ju spela båda delarna i det här spelet. Och man måste ju då, så att säga, hålla grytan kokande genom att elda under att det är den fascistiska diktaturen i vardande. Det är det inte alls, det har ju vi sagt hela tiden, och det är inte det, men det är fortfarande så att man måste, folk som inte har förstått, som blir rädda och oroliga, de måste hållas upp på tå alltså, så de ser lite längre över staketet, kort sagt. De ser utanför boxen. De kan inte stå ihopkurade eller lägga sig ner, det går fan inte. De måste anstränga sig, det är vad det som handlar om, för att komma ur det här. Och vi kommer ingenstans med det här, såvida inte befolkningen utvecklas. Och befolkningen kan bara utvecklas om individen utvecklas, precis som samhället. Det är så att säga hela tiden det här, då det kommer tillbaka då i alla de här delarna som man sen plockar ner i mindre beståndsdelar då. Och det kan man ju ägna sig åt hur länge som helst i stort sett, för det är ju hela historien som kommer in i det här. Och i gränssegmentet då, eller mellan Norge och Danmark där, eller så att säga Norge och Sverige, så ja, i Sverige är det stopp då för norrmän och danskar trots negativt test. Och återigen, det finns gemensamma nämnare i de här sammanhangen. Det handlar om telekominfrastruktur, det handlar om kraftförsörjning, det handlar om opinionsbildning i de här delarna. Och det är så att säga, återigen, det är det moderna krigets beståndsdelar. Och varför gör man så här? Ja, uppenbarligen ska inte folk röra sig över gränserna. Om man gör det här frivilligt eller inte, ytterligt tveksamt. Man kan väl säga så här, att chansen för att alla de här åtgärderna som alla statstjänstemän nu gör, eller begår, eller vad de ägnar sig åt så här, att det skulle vara helt frivilligt, det är helt uteslutet. Det är stackel påtaget, så det räcker och blir över. Sen kan man då diskutera så här, i vilken omfattning de är pressade att göra olika saker, och så här, när det här sker i tiden då, eller ur tidperspektiv då, eller i sekvenserna ur de här olika perspektiven. Det är tydligt, och det blir bara mer tydligt, och vi kan väl uppta lite tid med Sankta Greta i de här sammanhangen. Och om man ska vara lite krass då med Greta då, till exempel. Och så sätter man in ett Greta-perspektiv, och så tittar man på det geopolitiska utvecklingsperspektivet, och man kanske tittar på den amerikanska presidentens verksamhet under den här tiden, och när exakt dyker Greta upp på scenen. Och då säger någon så här att hon är inte ens först liksom. Nej, det är ju det, va. Den som var före hade uppenbarligen inte samma uppbackning. Den som var före hade ingen liksom som slet upp ytterdörren till Davos-mötet, och hon fick träffa världsledarna och träffa påven, och hej vad det gick alltså. Och bara av sig själv också. Så pass, ja. Eller också är det ju inte så alls. Eller också är det ju någon som har den typen av power. Och då, hur kan man ha så mycket kraft och lite makt? Ja, pröva med att ha kontroll på informationsflödena, och pröva med att ha kontroll på kraftförsörjningen, så blir det en hel del makt. Så, och har man då odlat den här situationen och kultiverat den under en ganska lång period, skulle man kunna säga, under hela den moderna samhällets framväxt i alla fall, ja, då blir det naturligtvis en hel del makt. Och som sagt, vi valde temat för den där senaste föreläsningen i Trosa där, och det kan ni som inte har sett, den kan med fördel faktiskt titta efter och se. Och sen kan man ju säga, som vi sa på föreläsningen då, att det här går ju att brodera ut i all oändlighet alltså. Och för det sitter ihop, alldeles säkert. Och det är, man kan titta på Thulehus. Det finns många Thulehus. Vad är det här egentligen för något? Kanske till och med har stadsarkitekter varit inblandade här. Har man satt olika tillvägagångssätt i system? Har man byggt i förhållande till det här med syften? Har man haft så att säga vidare perspektiv vid olika infrastrukturella byggen och så här i de sammanhangen? Kan ha varit så.
Det kan ha varit så. Det ska inte uteslutas och det ska inte förkastas. Förrän man är väldigt säker på att det inte kunde vara så. Alltså. Och det är ju någonting som är svårt för människor i allmänhet. Nu är inte det särskilt svårt för er längre. Men för människor i allmänhet är det otroligt svårt. Att liksom, man kan ju inte tro riktigt att det är så jävla illa. Det är ju det som är. Och ja, de här, om vi tänker oss att aktieköpen då kanske egentligen då inte var så mycket de här småhandlarna som slog ihop så gjorde någon rallyinsats där för med egna småpengar då så där. Det kan ju ha varit så att det fanns en institutionell placerare där också då som kanske en del i det här spelet. Och i de här sammanhangen så är det naturligtvis så att är det så, då är ju inte den parten dummare än att han förstår att sopa igen spåren efter sig. Så är det också. Och skulle vederbörande dessutom ha tillgång till kvantumdatorer och statliga instanser och sådär. Och det här var planlagt för länge sedan. Då ska man tänka på, då kan det nog vara som det. Och det tror jag inte heller är någon bra grej att utesluta. Faktiskt inte. Och om man tittar då vilka spelare som är då engagerade då internationellt eller företrädesvis två positioner där det finns Nasdaq, vad sägs om New York och Stockholm och BlackRock, så ligger det ju nästan lite sådär intuitivt känns som att det ligger i farans riktning att det finns någon insyltning här på något vis. Faktiskt. Det är, ja, förtroendet för det finansiella systemet är uppenbarligen på väg ner som en konsekvens av den här grejen med Reddit då och GameStop. Det är väl rätt så speciellt får man säga när någonting som till exempel pensionssystemet vilar på håller på att tappa fästet nu. Det kommer bli en hel del mungiper som åker neråt på grund av det. Det är alldeles säkert. Och man ska inte utesluta att det ganska snart kommer att infinna sig en väldigt mycket större förståelse för att hela det valutafinansiella systemet är en bluff. Och om man dessutom konstaterar då att energimarknaden är en bluff. Och det kan man väl liksom rätt så snart konstatera så där att miljörörelsen har väl inte, man kan väl inte säga att man jobbat ihjäl sig för att förklara prisbildningsmekanismerna på energimarknaderna. Det är väl inte så långt. De har inte slitit ihjäl sig för det i alla fall. Helt säkert. Och då kan man väl säga, det kan man ju tycka är undligt egentligen då, för man, normalt sett skulle man kunna tänka sig så här, det är ju inte, om man går in på ett snabbköp eller om man går in på något affär eller vad som helst, så är det ju otroligt ovanligt med varor som så att säga stiger i pris med växande volym, alltså antal. Det är ju inte så att produktionskostnaden skenar per enhet som det gör med energin, energiproduktionen. Och då kan man ju säga så här att det är ju inte alldeles osäkert att man har låtit bli då, man kan säga så här, man har ju då från de här energibolagen sida redan tidigt systematiserat ett samarbete med fastighetsägare och särskilt då de så att säga institutionella större då som gamla AP-fastigheter och så här, Vasakronan och där. De har ju institutionaliserat sådana här fula grejer till exempel med Fortum då, där man har så att säga låtit till exempel en restaurang eller nattklubb i botten på en fastighet och betala hela fastighetens elräkning och sen har man i alla fall då debiterat de kunderna som ligger ovanpå. Man har ju liksom bara kopplat på mätare på linjerna, det är ju ingen som ser det då. Men det är det man som man har nattklubb till exempel upptäcker att ja, nu så går helt plötsligt energikonsumtionen upp på kontorstid här, eller det har den ju gjort hela tiden om man har då möjlighet att ta ut sådana här, om man är högeffekts kund till exempel, då kan man konstatera att det här har de ju gjort så länge
Ja, så länge det har funnits el i fastigheten helt enkelt. Och det är väl ingenting som så att säga direkt motsäger att de här individerna eller så att säga de här entiteterna har satt det här i system över hela landet. Man skulle nog snarare kunna säga så här, det vore helt otroligt om det inte vore så. Så är det också. Man får faktiskt finna sig i att det här är, och det är då i ljuset av att den här energi priset i sig då är någon mycket märklig företeelse som faktiskt där styckkostnaden per enhet stiger med volymen. Det är liksom inte stordriftsfördelar som gäller på de tydligen. Det är något annat system eller någon annan funktion som är lite mer oklar och är faktiskt inte ens är möjlig att förstå. Och varför man då ovanpå det här lägger då så att säga handel till exempel med det, gör några olika elbörser och såna här grejer. Det är ju liksom inte så att om man nu mäter så att säga produktionskostnaden och kostnaden i andra ändan då för det här, så det där är ett bedrägeri som inte är det minsta i det här samhället. Och då kan man ju tänka sig, så borde inte ändå miljörörelsen tycka att fan, det där kan ju vara lite viktigt. Visserligen har de haft fullt under många år med de här, ja, så att säga, islamistisk sekterism då i extremform alltså. Och infiltration och sådär som så kanske inte har hunnit riktigt då. Eller? Ja, whatever. Det är ju bara som det är med det här. Alltså det är ju som, man får ju vara snäll och vänlig och försöka ge dem en chans och där, men man får också vara beredd att acceptera nu att det är ännu sämre än vad vi kanske trodde faktiskt. Men det är ju inte läge att ta det första gången. Man får som sagt ta det här i delar och sen får man så att säga poängtera liksom. Man kanske kan tänka på ett annat sätt här och man kanske kan tänka till och med så här. Det kan nog vara bra i det här läget. Och hålla fast vid det. Och ja, det blir ju naturligtvis övertydligt då om vi hoppar till USA lite grann då när polischefen då för här US Capitol då, eller Capitol, ja, han säger då så här att hela underrättelsetjänstkollektivet verkar ha missat de här förberedelserna för upploppet och han har bett om hjälp och han, ja, det är ju väldigt konstigt det här. Och den här riksrättsprocessen börjar alltså imorgon mot Donald Trump. Men om nu underrättelsetjänstkollektivet har varit medvetna om det här tidigare, då kan man ju liksom inte, det blir ju så att säga bärigheten eller rättsliga bärigheten eller juridiska bärigheten i det här man anklagar honom för att han har instigerat till det här och så vidare. Det blir väl så där då. Den här polischefen säger ju att han har ju kontaktat och begärt förstärkta resurser, ökade resurser, men inte fått det. Ja, då är det uppenbart att det här är någon form av opinionsbildningsteater helt plötsligt. Det går inte att komma undan och det har inte Donald Trump med att göra i den delen. Som det framställs i vart fall. Han kan kanske ha någonting med det andra, med annat att göra, eller det har han väl förmodligen inte om han är vid sina sinnesfulla, utan det är naturligtvis underrättelsetjänsterna som har någonting i det här att göra. Och där kan man ju se då nu när man har då kommit på från den djupa statens sida då att man är ju dragen, brallorna borta när de hänger under anklarna. Och helt plötsligt går man ut med att det fanns då en så att säga konspiration i det här, men det var för att rädda demokratin då helt enkelt. Därför har man gjort det här då. Och ja, vad ska man förvänta sig? Det är ju vad det är nu och det kommer att spela ut sig, som vi har sagt. Och frågan är väl där återigen då. Det måste alltså in någon form av åtgärder av mer handgriplig form. Det måste frihetsberövas och det kan man ju så att säga inte annonsera i tidningarna om på förhand. Det går inte. Det måste införas ett visst mått av överraskningsmoment i militära doktriner igen. Och det var väl något som Donald Trump påpekade redan från början att det skulle ju liksom, ja, och det är ju så att säga alltså
en militärt grundläggande grej, liksom att överraskningsmoment är vad det är alltså. Det går inte att tala om innan allting. Och samtidigt fram till den punkten så måste man hålla på med diversion själv då alltså. Vilseledning av leder fi då, så att inte leder fi vet vad som händer. Och det kan man väl säga så här, det spelet pågår ju rätt så uppenbart nu. Och, men i och med att avstånden krymper hela tiden, det är lättare att se dem. Och vi vet ju också att det kommer vi ju närmare den här brytpunkten när så att säga en öppen insats sätts in som så att säga, ja, då måste så att säga korten läggas på bordet som motiv till varför man gör den här öppna insatsen. I alla fall måste förståelsen för den öppna insatsen vara så stor att inte det blir motverkande opinionsbildningseffekter i förhållande till vad man önskar sig. Manegen måste vara krattad med andra ord. Och vi har ju den vi har ju faktiskt den turen då att vi sitter ju i princip bara och säger samma sak hela tiden, fast vrider in nya vinklar på samma tema i förhållande till omvärldsutveckling, där vi nu kan se att det ju faktiskt så här fungerar och sitter ihop. Och det är ju faktiskt lite speciellt på så vis. Och ja, det är så att försvaret för Donald Trump kommer ju naturligtvis ta fasta på vad den här polischefen säger. Och man kommer ta fasta på vad de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna i USA och inte alldeles osäkert heller att det kommer bli en del andra medier också i det här. Och man får väl säga så här, den tiden kommer väl användas till att måla upp vad det här har varit för någonting. Och då finns det väl en och annan svensk som kommer att hamna i ljuset av verkligheten. Och det är ju som sagt lite oklart om hur stor inblandning man bedömer från amerikansk sida att Sverige har haft i de här olika utvecklingsprocesserna. Och det är nog någonting som många kommer få rätt ont i magen av helt enkelt. Det är många, många, många som måste fundera på vad de faktiskt har gjort. Och man kan väl säga så här att innan den brytpunkten är det nog bättre att komma ut och tala om det än att låta det allt argare drevet komma på egna idéer och initiativ om hur det här ska hanteras. För det kommer naturligtvis uppmuntras den typen av dumheter också, som inte alls utvecklar samhället, utan istället bara skapar kaos och elände. Det är viktigt nu att vara kall. Det är inte nu man ska låta pulsen skena alltså. Nu måste man tänka efter ordentligt. Och man visar då att Fox i sin nuvarande utformning, den har ingen framtid den kanalen. Man stänger av Lou Dobbs då, och för att han har pratat om att det har varit valfusk. Då vet man det, att Fox står där det står, och man ska inte förlita sig för mycket på Fox. Och naturligtvis är det som med Facebook och Twitter och YouTube och de här. Det är inte så att man ger sig in i den här typen av hantering och krig då, med mindre än att man har kontroll på, eller i alla fall en klar färdplan över hur olika sekvenser ska hanteras parallellt också. Det måste man ha, och det har man haft. Och sen att det inte går att, så att säga, köra öppet att man har det är givetvis, för man, så sagt, man kan ju inte tala om innan vad man ska göra, det går inte, utan den breda massan som så att säga backar upp den djupa staten måste fortsätta att gå till de väljer själva och vända. Det är så. Och så måste man göra hela tiden. Och vi ser ytterligare exempel på det när Greta Thunberg
då triggar igång en brottsutredning mot sig själv i Indien. Och det kan man ju säga är lite sådär speciellt. Och då blir det väl, säger man då från indiska regeringens sida att uppmaningen var att föra ett ekonomiskt, socialt, kulturellt, regionalt krig mot Indien då. Alltså det vill säga man håller på och hetsar grupper i Indien mot varandra då. Och det kanske inte är sådär jävla roligt, för man tänker ju så här att, eller man kan tänka så här i vart fall, att det blir ju inte jätte sådär poppis kanske överallt om det kommer fram då att Greta kan kopplas till Antifa och till Soros och sådana här grejer. Och som av en händelse visar det sig då att Greta har ju med familj har dykt upp då i mediala sammanhang i Antifa-tröjor. Och man till och med, mamma var till och med en sån här PK-eliten där med Schyffert och vem det var mer. Det är ju väldigt märkligt alltså, det får man säga. Med avseende på hur det här blev. Och man kan ju säga så här också, att om nu inte miljörörelsen har gjort några större framsteg när det gäller att beakta de ekonomiska aspekterna av energimarknaden och så vidare. Och det är ju, kan man ju tycka då, skulle kunna tänkas vara en rätt så stor fråga för miljörörelsen. Det är ingen som pratar, inte Greta heller. Det är ju lite sådär speciellt, får man ändå säga, att de glömmer den detaljen. Vad kan det bero på? Och så gör man så här nu också. Man skulle med facit i hand kunna säga så här att få människor har väl gjort så mycket för att säga, fälla trovärdigheten hos miljörörelsen som Greta Thunberg har gjort i alla fall. Och det blir ju inte så mycket bättre då när hon, när det kommer fram då att hon faktiskt kan kopplas då till olika sådana här subversiva element, Antifa, Soros och så vidare. Och ja, det är ju inte sådär lyckat. Men kanske det är så här också, att vi har ju skrivit då att hela tiden, hon har ju ett val liksom, och det är ju naturligtvis så, men det kan ju vara så också att det kanske inte ska talas om än heller. Det kan ju vara så. Men skulle det komma en sån grej att hon faktiskt blev tvingad av mamma och pappa, som i sin tur var utsatta för lite påpressningar och så här, skulle det komma efter eller i anslutning till att de öppna insatserna mot den djupa staten effektueras, ja, då kan vi väl vara rätt säkra. Så är det också. Men det beror alltså lite på när det här kommer i tiden och om man ska bedöma det. Men sen är det naturligtvis argumentets innehåll också. Och det är ju klart, det är ju rätt så säkert att det finns belagt. Såklart. I de där sammanhangen gör man ju bäst i ha på fötterna själv alltså. När man är inblandad i den typen av verksamhet. Och ja, vi delade den här, en film om ett sån här rösträkningscenter då. Och ja, falsk information kontrollerat av oberoende faktagranskare. Och ja, det innehöll ju då sexuella anspelningar då påstod man då. Initialt så ändrar man ju det då i vanlig ordning sådär. Men man låter det ändå stå så en bra stund så alla ska skratta då då. Och så att säga, nu förlöjligar man de här faktagranskarna, och det är ju naturligtvis en sån grej som det säger någonting också. Det handlar ju som sagt att få den här breda massan att bli mottaglig för den information som kommer. Och det här är någonting som är roligt att se, att det här har faktiskt man börjar förstå i på en del amerikanska sidor också, att det handlar om hela tiden. Bearbeta opinionsbildningsklimatet alltså, så att det blir mottagligt för den information som är nödvändig att förmedla. Det blir liksom för mycket annars.
Och ja, jag vet att vi har tjatat om det hur länge som helst, men det är liksom så det är i alla fall. Och det är liksom inte mycket att be för. Vi har vår väg att gå och alla andra har sin, och sen ska det här då så att säga vävas samman. Det är ju rätt så speciellt alltså när man säger att det är sexuellt utmanande innehåll i det där då. Att de inte skulle bedrägeripa, att de drar löjesskimmer över sig själva, det kan vi ju helt enkelt bortse ifrån, för det gör de. Så det är stackel på där också. Det är liksom inte mycket att be för. Samma sak när vi kommer till det här med Myanmar och den här militärkuppen då. Så är det ju också så det här när de stänger av Facebook och världen går i taket. Okej? Okay. Och Myanmar, Ericsson, det klarar alla av att slå på. Det är de och det är 5G och det här vanliga som överallt annars. Men vänta här nu. Är det inte någon annan som haft problem med Facebook och internetgästarna som skrev ut en exekutivorder redan tidigt gällande så att säga ett rättsligt tillstånd för Amerikas förenta stater, och som faktiskt på ganska enkla medel och mått och steg hade kunnat stänga av de här techjättarna? Jo, naturligtvis. Men det är ju alltså inte riktigt så tanken är. Det går inte ut på att sitta i Vita huset i 4 eller 8 år. Det är ju inte det här handlar om. Det är inte det här handlar om. Det här handlar alltså mycket, mycket större. Det är globalt, för det går inte annars. Det måste vara globalt. Du kan inte bråka med en global entitet och tro att du ska göra det lokalt eller regionalt. Och speciellt inte om du har beroenden i andra länder dessutom. Det går inte. Det här måste skötas samfällt och koordinerat. Det finns ingen annan möjlighet. Och där är ju då en sån grej som att nu måste folk börja tänka efter här. Okej, det var inte alltså techjättarna som bestämde så där, utan det fanns någon som kunde bestämma under, som hade kunnat pressa på då också, för eftersom de styrde techjättarna då, så kan man väl säga då att det finns de här internetleverantörerna då kanske då. Ja, men det var inte de heller då. Och vad var det kvar då egentligen? I grund och botten. Och där är vi det. Där har vi det. Det är bara så. Och det här måste man göra klart för människor så att de förstår det. Sen är det naturligtvis så också att den tanken ligger lite väl långt bort för folk i världen i övrigt. Av det enkla skälet att de förstår inte att det där finns överhuvudtaget. Det finns inget att förstå för dem. Det de ser som det nedersta eller understa skiktet i det här, det är vad de tror det är understa då. Men då vet ju vi att de här fina bolagen då inom investorsfären då, eller kopplade till investorsfären dolt eller öppet, de har ju bedrivit den här typen av verksamhet rätt länge. Och framförallt hårt kopplat till underrättelsetjänsterna, vilket vi gick igenom på den här föreläsningen som vi återkommande refererar till. Det är ganska så, vad ska man säga, signalintensivt då när en österrikisk framstående politiker säger så här, it's about, det är om effektivitet och tillgänglighet, inte geopolitik. Får man tänka efter, vad fan säger han för något? Är det här någon slags jävla geopolitiskt spel alltså? Menar du att det finns en part i det här som ägnas åt den typen av så att säga ställningstaganden i de här frågorna som handlar om hälsa då? Ja, det kan man ju fundera lite på i det här. Och de här länderna i Europa är ju så att säga återkommande om man tittar över
historien. Bland konflikterna och så vidare. Och man kan väl säga så här att de som har funnits med längst har väl... Ja, har väl förmodligen skaffat sig ett rätt så rejält inflytande då, eftersom de finns kvar. Mm. Och sen kan man ju se då till den övriga teknologiska utvecklingsnivån i samhället och när det har gått fort då och när det har gått långsamt då. I 10 års utveckling på 80-90-talet är det värt lika mycket som hur lång tid då i början på 1900-talet eller också säga framväxten av det moderna kriget är ju vad det är också naturligtvis. Det är rätt många doktorer och sjuksyrer som tycker att det här med covid och det här med vaccin, det är vad det är helt enkelt. Men som sagt, det där syftar till att skylla annat, men de här människorna gör naturligtvis en hedervärd insats för att dra sitt strå till stacken i de här sammanhangen och så att säga klarlägga de här virologiska grunderna i olika sammanhang, och var och en ska naturligtvis fatta beslut efter egen förmåga och göra vad den finner rätt och riktigt och sen stå för det också oavsett vad det sen innebär, va? Nu är det i alla fall otroligt många sjuksyrror och doktorer, alltså 87 000 som har gjort någon sammanslutning där och häver upp sin röst och tycker att det är ju liksom lite speciellt helt enkelt. Det är många sådana här små saker som händer i, alltså så att säga, indikatorer kan man väl säga då i det här nu och ja, vad ska man säga, det är oj, det har varit fel, oj, nu får jag ta bort den här. Så det är många alltså som eller man kan säga så här, man, ju mer man lyckas växla in de här grejerna nu, alltså ju längre ifrån, alltså ju längre avstånd emellan i sekvenserna så här, desto tydligare blir det. För det är också så här att i det här tänkandet då, när man går ut och in så här, då kan man ju säga så här, det handlar om att ha två punkter bakåt då. Och sen drar vi en tangent i en riktning. Och så vet vi då hela tiden att det handlar inte om religion, det handlar inte om sekter, det handlar inte om kulter, det handlar inte om sådana här grejer. Det handlar om hur människor ser på sig själva i grund och botten i det här. Ja, och det är girighet som är drivkraften i de här enskilda vinstmaximeringsintressena. Det är liksom inte något annat. Och så, ja, och makt då. Alltså, men det är ju sånt som kommer med paketet då, så att säga, för att kunna få den här yttre bekräftelsen då, eller den här filosofiska materialistiska stimulansen som de här människorna söker då. Då. Och det här är ju då hela tiden frågan om att vi bara drar de här tangenterna hela tiden. Det är vad det handlar om. Och det blir lite tidstypiskt då när ja, vad heter hon? Anna Ardin skriver en bok och ja, hon fick ju, om det kanske var 2 orgasmer då eller sådär av den här våldtäkten eller hur fan. Ja. Och sen tyckte väl Claes Borgström då en tid innan då att han ville inte vara med om det här, för då, ja, det känns lite som att det ligger i farans riktning faktiskt. Utan att vi den skulle med någon säkerhet säga att det var på det ena eller andra sättet. Men i alla fall, det där är ju pinsamt som fan. Och det blir ju lite tokigt då för svensk vidkommande i vanlig ordning. Vad var det Marianne Nyhjort och de här höll på med egentligen? Hur kommer omvärlden se på Sveriges roll i det här? Är det här ägnat att blir det svenska anseende internationellt sett, blir det bättre av det här verkligen? Jag menar, om nu så att säga när Anna Modi och de här börjar säga att Greta beter sig som hon gör där i Indien, det är nog inget bra tecken och sådär. Och de skulle minsann svara med så mycket makt som det bara gick i förhållande till det här. Det kanske är någonting att tänka på. De är ju rätt många i Indien. Sådär. Det är väl en rätt så trevlig grej. Och ja, ABB har rätt mycket kontroll över energiflöden på den här planeten.
Så är det också. Och de här kommunicerar även via telenätet, inte bara i sig självt då, så att säga. Och ja, det är som det är där. Det är, världen har inte, så att säga, råd med den här typen av hantering av en enskild part globalt. Finns inte på en karta. Och Vita huset, ja, det verkar förefaller då konfirmera då att Hunter Biden fortfarande har insatser i kinesiska företag, och det är ju möjligtvis inte så där helt lyckat nu när fadern är, ja, vad han nu är, men i alla fall kallas för president. Men då kan man ju dra parallellen till svenska rättsväsendet, där man då inte kan döma Nyberg och gänget för muter, eftersom Gulnara Karimova, som också var presidentbarn, inte kunde dömas enligt det svenska rättssystemet. Och där kan man väl i alla fall säga så här ganska klart, att man får vara lite trög alltså, så där, om man inte tycker så här, men det ser inte ut som att det här är ju gjort för det där. Man har naturligtvis gjort en lagstiftning som innebär att de här superglobala jättarna har kunnat bedriva mutverksamhet under strafffrihet på hemmaplan. Du behöver ju bara liksom sätta en mellanhand hela tiden, så löser det där sig. Och det svenska rättssystemet, som är ganska omtalat i de här sammanhangen, det är ju liksom naturligtvis så att när Donald Trump säger att Ericsson bara mutar sig till olika kontrakt. Men han kan ju ha tänkt på det faktiskt, just den detaljen. Att det faktiskt inte går att döma folk i Sverige för den här typen av hantering, om mutorna läggs på det viset. Utan det skulle vara rakt och öppet, så att säga. Trots då att man normalt sett kan man inte alltid då, så att säga, att lite grann som Tregaud uttryckte sig någon gång där. Det är ju mer ovanligt det där, när man ska bevisa uppsåt. Att alltså folk ringer in till åklagaren och talar om då att nej, men nu tänkte jag då, så att säga, begå följande förbrytelse mot brottsbalken och olika lagrum där. Det händer ju mer sällan att folk gör det. Faktiskt. Och ja, det är väl lite sådär speciellt. Faktiskt. Och det är väl inte så att svenska rättssystemet saknar påtryckningar på sig nu. Det kan ni ju bara glömma, helt enkelt. Det är jätteklart att det här är någonting som är en angelägenhet för världen, eftersom det här landets lagstiftning tillåter det. Jag vet inte om det går. Kan man verkligen ha ett mer flagrant exempel än det här med Gulnara Karimova? Jag menar, det drabbar ju alla andra länder i förlängningen. Det är ju så. Jag menar då, naturligtvis då, om man blandar sig i kontrollen över telekominfrastrukturen där, då är man ju liksom halvvägs in i, ja, då är man helt inne i utrikesdepartementet genom underrättstjänsterna i det här, direkt. Och det är väl inte så konstigt att man kan sitta med vice inrikesministern i Kina och göra som man vill då, om det här är den typen av verksamhet man bedriver. Och det är ju uppenbart att det tycker jag i alla fall då amerikanska justitiedepartementet och Security Exchange Commission eller så. De tycker ju att det är ju bevisligen så, eftersom de här böterna uppstår. Och ja, det här har ju inte de hittat på nyss liksom. Det har ju de vetat hur länge som helst. I Skellefteå, eller Skellefetio då, så som sagt, det är klustersmitta där. En fabrik, och det är Northvolt. Och som sagt, när det gäller de här delarna, så vill vi nog faktiskt främst ändå hålla fokus på att det här med energimarknaderna och det här, det är någonting som folk måste ta tag i nu snabbt och förstå. Det är genomruttet, genomkorrumperat, och det finns liksom, vem som helst förstår egentligen att kraftförsörjning är en
nationell angelägenhet när det gäller infrastruktur alltså. Det går inte att ha enskilda nyttomaximeringsintressen där. Alltså, hallå? Inte alltså. Nej, det så kan vi inte ha det. Och så skriker då naturligtvis det här vanliga gänget då, som inte har någon koll på vem som skapar kommunismen och så här. Och, ja, vem som pröjsar Marx och det här. Det, då skriker de som vanligt då, kommunism då, så där, ja. De har ingen aning om vem den här Palmedutt var till exempel och så vidare. Och, men vi ska komma tillbaka till det sen. Det är i Spanien är det naturligtvis värsta börshotet sedan Greklandskrisen. Och nu överväger storföretag att lämna Katalonien. Man behöver liksom inte vara någon stor googlingsexpert för att klara av att skriva Spanien och följt av Ericsson. Och sen får man tänka efter vem som gör vad i vilket sammanhang när det gäller kontrollen där. Och man kan ju till och med göra det omakigt att man tar ABB och landets namn också då, om man vill bli mera säker och inte känna sig så osäker då och otrygg. Och det här är ju alltså det är vad som gäller nu. Det är liksom inte att sitta och dutta och dalta och det är synd om och jag är vilsen och trött och ledsen och det här är inte det läget längre. Nu gäller det att stå upp, nu gäller det att stå på, nu gäller det att engagera sig i det här. Vi får bara en chans. Vi har bara en chans. Och man måste faktiskt inse att vår roll är avgörande för hur det blir för resten av världen också. Att vi faktiskt visar att vi förtjänar vår egen frihet. Att vi inte är några jävla lallare på det viset. Och ja, Mike Pompeo, han är på TV och diskuterar vikten av att ställa sig upp mot det här kinesiska hotet som vi återkommer till här strax, för nu är det snäva svängar, ska jag lova. Och han är underbar i det här, det får man säga. Han är fantastisk på att ja, vi släppte in dem och lät dem bygga upp kinesisk teknologi så de kunde spionera på oss. Ja, som sagt, ni vet själva vilket som är det enda västerländska telekombolaget i Kina. Som dessutom har samägande med kinesiska kommunistiska partiet. Det var ju bara otur att Mike Pompeo som CIA-chef aldrig upptäckte det. Och sen när han blev utrikesminister så fortsatte han att missa det. Det är det ena alternativet. Ett annat alternativ, det kan vara så att han hade märkt det och att man ganska snart gjorde någonting åt det här. Det behöver inte ha varit så att man tänkte gå i Investors ledband framgent hur mycket som helst. Det behöver inte ha varit. Men eftersom USA är beroende av att Kina klarar av att hantera den djupa staten inom Kina, så blir det lite mer komplex ekvation för att lösa det här. Och det kan man väl säga att Mike Pompeo är avsevärt begåvad att hantera. Det får man ge honom. Otroligt skicklig. Han både ljuger och ja, bedrar och skäl. Ja, och i de här sammanhangen en sån så att säga markör som kommer nu då, det är ju då att ett antal såna här vd:ar då för ja, Amazon, Washington Post, ja, CNN-chefen där och en av cheferna på Wikipedia, de har avgått. Och det är lite för många för det ska bara vara en tillfällighet sådär. Och om man ser så här ur ett geopolitiskt strategiperspektiv då när det gäller då
opinionsbildningen, då är det vad det är. Då är det definitivt någonting. Det finns inte ens något att diskutera om, det är bara så. Och ja, då kan man säga så här, då kommer vi närmare den här punkten då, en så att säga en öppen insats som måste anses vara motiverad kommer att hända. Vi kommer tillbaka till det här hela tiden. Nu är vi lite svenska, så nu är det lite navelskådning här nästan. Alltså. Men det beror på att dels har vi tagit ut det här väldigt långt, och vi har tagit ut det längre än vad några andra har gjort i de här sammanhangen. Därför att de har inte liksom... alla vet vem Jeff Bezos är. Jättemånga vet vad AVS är. Men om man inte gått in på AVS hemsida och kollat vem det är som står för fiolerna, så att säga, vem håller i taktpinnen i de här sammanhangen? Det har de inte gjort. Och det kan man väl säga är lite olyckligt. Men det kommer naturligtvis. Men det kommer inte... Det är när de så att säga kommer i kontakt med Ericsson från andra hållet det kommer komma. Då kommer någon komma på att man kan fan, inte de där liksom. Finns inte de med där? Och sen kan de gå på Ericssons sida och då hittar de AVS också. Det är den vägen det kommer gå. Och det är som sagt, det är inte mycket idé att stå och skrika om att det är jätteviktigt nu. Man kan ju påtala det gång efter annan sådär, men det... Finns det inte mylla där, så finns det inte det alltså. Då är det frimurare och det är... Ja, you name it. Det är bara så. Ja, den här Patrick Byrne är inte jag sådär skitförtjust i alla lägen, men... Han i alla fall har då enligt egen utsagor då och skriftligt vittnesmål och sådär, han har mutat Hillary Clinton med $15 miljoner och på uppdrag av CIA och sen så, eller om det var FBI. Ja, hur som helst, och det är nog, äger nog sin riktighet på det viset, men det är lite, en del i det här, det är ju då att det är ju liksom ett större eller vidare perspektiv som undgår den här resonemanget. Och det kan ju vara så att det är tid för det nu bara. Det är inte tid för mer. Det är bara tid för det. Så att säga, men det är ju ändå ganska handfast då. Så att han ställer sig upp och säger det så här. Och är han inte helt hjärndös, så har han dokumentation då i samband med det här som han kan styrka sin utsaga med. Och ja, då är det ju som det är i den delen, kort sagt. Och sen hade då FBI backat på det här då och så vidare. Och det kan man ju tänka sig så här. Det är väl en legend som är tänkbar då, om man så att säga istället ska slå så att säga mot den djupa staten i stort och fälla den. Då kanske man måste göra så. Då måste man ju så att säga skapa lite andrum på motståndarsidan. Där man så att säga, ja du ser den. Ja, nej, nu får vi nog fan offra Clinton liksom. Ja, så. Och ja, det är väl... Ungefär som med Greta, det beror på tajmingen i de här sammanhangen när nästa uppgift i den kedjan kommer. Och som sagt, det handlar om klimatet bara. Det opinionsbildningsmässiga. Det är väldigt sådär ofta nu, därför, och som sagt, de har inte koll på det här med telekom. Det har de inte. Och de kan inte så mycket om det där, verkar som faktiskt. Och att vi drar oss till minnes då att det var ju ett tag sedan det här med att FBI och som utreder då Swedbank och SEB för penningtvättsbrott. Och sen har ju då Finansinspektionen gjort en repa mot dem då och fällt lite för böter då. Men det är för att det inte så att säga förtroende för rättssystemet. Alltså vi alla ska bara slänga ut alla de där och låsa in dem i en källare och ja, svälja nyckeln liksom. Vi måste ju ha någon form av rättssystem, och vi har det så jävla värdelöst som vi har i och för sig, men det får ju göras om då, men det måste ju så sagt, och rätt många måste bort då i princip. En väldigt stor del måste bort helt enkelt. Men det kanske finns någon som kan vara kvar. Det är väl oklart, och de har helt enkelt bara varit så jävla dumma i huvudet så de inte har fattat något då. Ja. De får väl säga det då, helt enkelt. Och
För vad det här ledde till, det var ju ändå bara en galopperande Stockholmsbyråkrati, alltså institutionaliserad korruption som spred sig som en jävla cancer över allting, då, över globalt då alltså. Och det var väl inte så lämpligt kanske att låta bli och säga till om det. Eller hade de inte omdömen nog att göra den bedömningen? Nej, men de första 25 gångerna Ericsson torskade för mutor borde man ju kunna tänka till här nu. Eller när Telia torskade med Nyberg fiskögat där. Då kunde de ju faktiskt ha fattat något. Och hur som helst, det här initieras alltså inte från Finansinspektionen, utan de här efterkommande eller påföljderna då, de kommer ju så att säga för att ge sken av att det faktiskt ändå finns någon form av, visserligen värdelöst men dock existerande. Och ja, såna här, de här jävla lökarna där, så alltså, en del av dem, jag höll på att säga, det, de får vad de förtjänar alltså. Det är bara så, det allmänna föraktet kommer inte vara att leka med i de här sammanhangen. Att ha lånat sig till sånt, alltså det är ju helt otroligt. Men det får väl vara så. Och ja, det är ju lite sådär charmigt kan man väl säga. Med allt det här med hur folk rör sig i utvecklingen och så att säga. De här internetplattformarna är ju helt avgörande för informationsrörligheten och informationsrörlighetsriktningen. Att den ska kunna vara horisontell. Människor ska kunna kommunicera med varandra i en mycket större omfattning och på en större skala än vad som har varit tidigare då. Och det är en rådgivare till Donald Trump. Han då funderar på om man ska lansera en egen social medieplattform, och det kan man väl kanske tänka sig sådär, men samtidigt ska man väl också tänka sig att över den här resans gång, eller längs den här resans gång nu, så har det ju faktiskt varit på så vis att han måste liksom ha vetat om, och han har nog gjort det här tvitaget mått och stå steg på ett tidigt stadium, precis som vi sa tidigare alltså. Går det bra i Myanmar, så det är samma bolag vi pratar om alltså, som man hade kunnat nita så in i helvete om det var så annars så. Men det gick ju inte att göra så, därför att målsättningen var aldrig den här lilla snäva med ett fåtal personer. Målsättningen var att röka ut så mycket ohyra som bara möjligt är alltså. Och det är viktigt att komma ihåg alltså. De ställningstagarna som har gjorts, de har ju byggt på den premissen då, att nu ska det här bli en så stor rensning som bara möjligt är. Och man kan vara helt säker på att det har sträckt sig en bra bit längre än bara bärande delar. Det är helt säkert faktiskt. Men det är också så att man kommer ju, ja, i Svenska Dagbladet, som är vad det är naturligtvis. Det är husorganet för Arsenalsgatan 8. Och ja, övervakning driver på Kinas 5G-utrullning. Ja. Och vilka är det enda västerländska bolag som finns där då? Ja. Och ja, vad ska man säga, det är ju vad det är bara, men det har inte bäring på någonting annat och spelar ingen roll eller sådär, utan det bara är så konstigt. Det är så att Sydafrika är ju en gammal fin koloni, höll jag på att säga, men lite kärna där i de här sammanhangen, och ja, med Cecil Rhodes i närheten och så vidare och så vidare, och Sverige har ju sålt Gripen dit och Ericsson finns där, så är det, ja, det håller ju på i all oändlighet, det där är patetiskt. Men nu stoppar Sydafrika vaccinet från AstraZeneca, rapporterar Reuters då. Och enligt det här nya studien då, skyddar inte vaccinet från en mild sjukdom av orsakad av den sydafrikanska mutationen av coronaviruset. Ja, he, då är det ju så då. Det vaccinet ska dock ge fullständigt skydd mot död. Men vadå? Evigt liv eller? Ja. Ja, men i alla fall. Och allvarlig sjukdom orsakad av mutationen, det lägger de ju till. Men alltså, jaha.
Ja, men alla ser att skrivningarna börjar bli lite sådär uppmuntrande fritänkande skulle man kunna säga, men ja, så. Det är väl en variant. Jaha, och den högsta domstolen i USA tänker då ta upp de här 2020 års frågorna om det har förelegat någon form av oegentligheter med valet då. Och det tänker man göra i 19 februari. Och nu är ju så att säga bevisläget lite annorlunda eller förändrat. Och dessutom kommer den här riksrättsprocessen in här emellan. Om vi nu tittar i sekvenserna så här. Och är det då möjligt att man i de här förhören, riksrätten eller redovisningen eller vad man nu ska kalla det, att de kommer hålla på med, kan då tillföra information ytterligare till styrkande av det här? Som sedermera då högsta domstolen ska hantera. Eller kan det helt uteslutas? Nej, det kan det inte göra. Inte i det här läget. Högsta domstolen står lite grann vid vägskälet att nu eller aldrig. Så är det också. Men det är nog ingenting som de är på det oklara med. Faktiskt. De vet vad de gör. Och det visste de som planerade det här förloppet också. George Shultz dör. George Shultz var en gubbe som hängde ihop med en annan lirare som heter Felix Roatyn. Och de här två gubbarna då, etablerade den amerikanska miljörörelsen då, eller i sin grund då, på 80-talet där. Och ja, det där är ju den här riktiga lirare var alltså. George Shultz kan man väl säga så här, att han var den som, ja, höll sin vakande hand över Arnold Schwarzeneggers filmkarriär. Och för nu, alla som gillade Arnold, det gjorde jag också en gång i tiden faktiskt, men ja, men Hollywood var ju Hollywood, det hade man inte riktigt koll på den tiden, kanske då på det. Arnold slog igenom. Och ja, Felix Roatyn, han hade gått på ett universitet. Universitetet fanns det andra som hade gått på också. Till och med fick ett stort fint pris för det. Det universitetet där. Och de var ju sådär ungefär jämnåriga då. Kan man säga också. Det är lite speciellt det här. Det sitter ihop om vi säger som så. Och det där är bra att snoka i. Stanford heter universitetet och jag la upp en sån länk idag på tidslinjen och det kan vara värt att läsa igenom. Svensken står där direkt och i såna här tider är det bra faktiskt att tänka på det. Det är viktigt. Vi får väl tänka oss att Ulf Kristersson är väl ungefär som Ann Linde, ingen så att säga framtidsman. Och den inneboende vitsen i det där var inte, var elak kanske. Ja, men hur som helst. Utvisa ryska diplomater, säger lille Ulf. Ja. Och det är väl som det är med det. Vi kan väl tänka oss att historiens vingslag börjar gå igen när norska kungahuset och framförallt dronning Sonja börjar tala om sina, ja, vad ska vi säga där? Sina dansövningar med den första, hur de uttryckte det där, den första presidenten i ett fritt Ryssland, eller hur lät. Ja, Boris Jeltsin, eller Boris Jeltsin då. Och som sagt, han bjöd upp till dans. Oväntat sådär liksom. Ja, han bjöd upp till dans. Och så var det. Och han dansade för världen. Jeltsins eftermäle kommer att bli helt förändrat. Han visste mycket väl vad han gjorde den. Och det gjorde han skickligt.
Det gjorde han skickligt. Inte tu tal om den saken. Ryssland hade inte varit vad det är idag utan att Boris Jeltsin hade gjort som han gjorde. Det är helt säkert. Och det där kan ju faktiskt dyka lite i. Det är lite värt att se. Han var väl ingen stor fantast av oligarker på det sättet, men det gick ju inte att bromsa vid det tillfället. Det var väl i princip enda sättet att få att inte kollapsa det totalt då. Men han så att säga tillsatte ju en trevlig person ändå, sedermera. Och det var ju Vladimir Putin då sådär. Och i England så har vi ändå en inställning till det här olika åtgärder mot covid-19 då, så de tänker alltså inte godkänna något vaccinationspass då, eftersom det blir ju diskriminerande. Vi här i Sverige måste naturligtvis påtala det för diskrimineringsombudsmannen, att på grund av diskrimineringsskäl så, ja, det kan man ju inte ha helt enkelt. Det är ju inte mindre diskriminerande här än vad det är där, såklart inte. Det är väl inte lika behandlande. Och dessutom visar det sig då att man ska beställa de här olika vaccineringstider och sådär. Då måste man ha bank-ID. Mm. Men bank-ID får man ju inte om man är osams med banken. Av väldigt annat skäl. Det går ju inte. Så det är vad det är bara nu. Det är som sagt, det är rätt tydligt. Det är korta ställtider här. Innan man fattar vad det är, och för att visa att det svenska rättssystemet är det fantastiskt, det mest fantastiska som världen har skådat, då så säger man någon knarkåtalad frias, han säger sig ha druckit flickvännens urin när de hade sex då, och det visar han positivt då på ett test då när han körde bil då. Okej. Men det kanske inte är ägnat att skapa förtroende för det svenska rättssystemet faktiskt. Det är nog bara ägnat åt att förklara hur det är egentligen och hur det har varit. Det här med Spotify, det är väl en annan detalj när de ska börja mäta in folks känslolägen utifrån melodier och annat då. Då kan man ju säga så här att då kan man ju bedöma vilka känslogrunderna och värderingar som ligger, alltså hur reaktionen blir på, och så mäter man hela tiden det här med man kommunicerar med individen då med olika typer av budskap och signaler då. Man tittar hur den rör sig så att säga, vad den väljer att göra, vilka preferenser, och då, man kan säga så här, de känslogrunderna och värderingarna, det är liksom det individens preferenskartor kan man säga, så en bild över hur den här individen prefererar eller föredrar helt enkelt. Och har man en superdator då så att säga, då kan man ju faktiskt mäta det här ordentligt och effektivt, och så att säga, då förvandlar man då ettor och nollor, eller känslor till ettor och nollor i datorer så. Och det är ju det som egentligen är den här artificiella intelligensen då, så att man gör det här så att säga, mätningen och korstabulerar det här. Det är ju det vad en sån här dator egentligen pysslar med då. I de här sammanhangen. Alltså, de kan ju pyssla med annat också naturligtvis, men just i de här sammanhangen. Och då efter det då så kan man ju säga så här, om de nu vet vad, hur reaktionsmönstret blir då till i förhållande till en given grund i känslan då i det här. Och så utsätter man det här för någonting, och då vet man att får en reaktion i en given riktning. Och då kan du börja med den här reflexiva kontrollplaneringen då, eller strategisk reflexiv kontrollplanering alltså. Så. Och sen kan man ju styra människor hur mycket, om man säger mycket datakraft, då kan man naturligtvis styra hela befolkningen på det här viset. Och det kan man ju säga är lite älgäst faktiskt. Det är ju tråkig historia faktiskt. Och elpriset stiger som sagt med produktionsvolymen, och då kan vi väl tänka sig att energiimporten av tysk kolkraft kommer att hamna i blickfånget när det här med det blir snöstormar, det ska bli snöstormar den här veckan då i Mellaneuropa där. Och ja, det är återigen dags att tänka på vem gör vad och varför de här jävla energidårarna då, Maud Olofsson och med familj då och släkt,
de så att säga grupper de lierar sig med i olika sammanhang i det här, hur det har gått till, hur det har gått till i USA med den nya energiministern och så vidare och så vidare. Det är givetvis inte bara så det blev så, utan att någon hade tänkt till här. Och när det blir ännu lite dummare då, så Geelys Volvo-fusion sätts på paus då. Det vill säga, det var ju egentligen någonting som Investor outsourcade tillverkningen helt enkelt. Det är ju inte mer än så. Men hur som helst, där går det stå då då. Och Jack Ma, han fick stoppa en notering då. Och det är ju inte på något vis så att varken Kina eller USA har missat det här med att Jack Ma har en medgrundare som, ja, han heter Joseph Tsai, och nu vet du hur många vi har sagt det här, men i alla fall då, och han började på Sullivan Cromwell, sen gick han till Investor och sen träffade han Jack Ma ute på krogen och sen bildade de ett bolag och han sa upp sig då för sin 800 000 dollar lön om året och fick 500 dollar av Jack Ma istället, och så grundade de den här Alibaba som genast lyckades ja, notera sig på riktigt fördelaktiga börser och såna här grejer, och då blev de miljardärer och så vidare, ja, sådär. Och naturligtvis Börje Ekholm, min direktör på Alibaba också, men det här har alla missat. Börje är ju även på Ericsson och ja, känner till att man har bolag ihop med kinesiska kommunistiska partiet, men det har alla andra också missat. Så det är, ja, eller också betyder ingenting, alltså det är bara för, sådär. Och det är väl många saker nu som är lite halvsega för så att de som har lånat sig till de här grejerna. Och där kan man väl säga så här, att Swedbank-topparna krävs på jätteskadestånd nu då. Det är ju lite speciellt. Men det kan väl vara så att Bonnesson, hon är ju ganska säker på att han, advokaten i alla fall, eller ombudet, är ju säker på att hon går strafffri. Och det kan väl vara så, eftersom vi, som vi sa tidigare, så är det ju faktiskt så att det är FBI som sköter de här utredningarna, som inte är initierade från Finansinspektionen. Och det var ju bra mycket tur där innan. Man skulle väl kunna tänka sig att det är amerikansk strafflagstiftning som gäller i det här. Till någon del i alla fall, helt säkert. Och då kan man väl tänka sig att Brigitte Bondesson lätt kan komma undan det här. Faktiskt. Kanske det är därför som Göran Persson inte vill prata om det här. Kan vara därför. Helt enkelt. Det börjar dra snåla vindar i valutaregimen. Det är bara så. Utan några som helst tvivel. Och det är någonting som fler upptäcker naturligtvis. Det här är någonting som är bortom uppenbart nu, alltså det är hur det är så. Och som jag sagt, varför måste man åt skatteparadisen? Därför att där gömmer man alltså saker, helt enkelt. Man bygger räntesnurror och har så där med offshorebankerna och så vidare och så vidare. Och nu kommer Expressen och talar om att så dolde drottning Elisabeth sina pengar då genom offshorebanksystemet. Ja, det var ju konstigt att de känner att de måste tala om det nu helt plötsligt. Och när Harry och Meghan och de här är så att säga nyckeln inför IRS och granskar det här. Och det, dessutom talar man inte om i 100 år i förväg där heller när man tänker göra det. Och ja, ingenting hänger ihop med någonting alltså. Absolut inte. Ingen kände varann och ja, sådär. Misstänkta krigsbrott på Västbanken och Gaza kan nu utredas då. Och då är det frågan om vad den här Delawarean-kandidaten, eller president heter han ju numera, att om nobbar han ICC då som Donald Trump gjorde, eller gör han det inte? Hur man bestämmer sig här alltså? Annars, alltså, AIPAC vill ju inte ha några åtalade israeler, det är ju helt självklart. Och säger han nej till
ISIS igen, då blir det konstigt också. Så lite reformrörelse där kanske skulle kunna tänka sig komma här. Men det beror på hur länge underlivsporslinet är brukbart så att säga. Den börjar se lite skit ut på ytan där alltså. Ja, och för att koppla på det då, så kan man ju tänka sig då att det är ju märkligt då det här religiösa kulisserna och så vidare. Men där, i alla fall de ortodoxa judarna då, de tänker inte gå med på några sådana här nedstängningar och så vidare. Så de ryker ihop med israeliska polisen. Och det här är ju då någonting som, ja, vad ska man säga? När Benjamin Netanyahus rättegångar startade med det här med korruption, så är i alla fall inte jag på den bogen att jag tror att han inte klarar av att räkna ut vad han ska göra. Det tror jag inte. Och där har vi återigen det här med tidsaxlarna. När säger man vad och vad är anledningen till dem? Precis som Greta kan säga att hela hennes familj har så att säga gjort det här och vi har varit delaktiga för att spela det här spelet. Vi har gjort det med flit. Så att säga, så kan man ju till och med, även om man inte har gjort det, kan man ju faktiskt dra den också. Sådär. Och jag tror att ungefär som man gör då från demokraternas sida när man säger att det har funnits en konspiration, men det man försöker rädda då, att rädda demokratin då. Ja. Det blir lite för billigt kanske, men det, i det här sammanhanget så är det ingen svår grej att tänka sig då att Benjamin Netanyahu faktiskt klev i det här tidigt. Han visste ju liksom att det var, han visste att det var djupa staten som bestämde, så det sa han ju. Så det är väl ingenting att diskutera om på det viset i alla fall. Och Estonia-dykarna är friade. Man konstaterar då att de har utgått ifrån tyskt vatten och det är ett tyskt flaggat fartyg, och då gäller alltså tyska regler i det där och inte svensk lagstiftning, även om de råkar vara svenska, därför att Tyskland har inte ratificerat det här gravfridsavtalet då. Och det är som sagt, vi har sagt det massor med gånger, upp ur hålen på den här båten kommer det komma grejer. Var så säkra. Helt säkert. Och de här olika ukrainarna som har varit i Washington och grejat, de är naturligtvis, det är neonassar så här, och Kolomoisky finns inblandad också, och han är ju nazijude där då. Ja, men kanske det där kanske är dags att tagga ner alla de där prylarna nu, va? De som är religiösa ska vara religiösa, inte tur, ingen diskussion om ens alltså. Men de här som håller på med politisk polarisering och försöker gömma sig bakom, de får nog fan hitta på något bättre alltså. Det här blir lite för dumt helt enkelt. Och så, ja. Och som sagt, Century at Stanford är värd att ögna igenom, och det är ju inte minst med avseende på Olof Palme och Felix Roatin då. Det är ju faktiskt så. Med det, mina vänner, har vi väl börjat veckan, och det här lär ju bli en vecka att minnas. Det kan vi vara helt säkra på. Och som vanligt, tack för att ni engagerar er som ni gör. Tack för ert idogna tittande på den här kanalen, och att ni får vänner och bekanta att göra detsamma. Och gåvor på Swish och Patreon är vi naturligtvis oerhört tacksamma för, och framförallt är vi tacksamma för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och för övrigt så Telegram slår vi slag för, en oerhört bra funktion som vi har fått till oss. Och ja, med det då så får vi väl önska en trevlig måndag, så hörs vi på onsdag om det inte blir katastrof imorgon.